Kan jag finna gamla stationshus i Sverige? Låt oss lista ut det. Och här är det första stationshuset, men det här ser ju inte gammalt ut. Det här är ju nytt stationshus. Det skulle vara gamla stationshus. Ja, det är ju gammalt hus, det är det ju visserligen. Vi kör detta i no move, för jag tror det blir för svårt. Eller vi kör i moving, inte no move. Varför säger jag det? Moving kör vi. Jag tror det kan bli för svårt, för vi kan gå runt lite. Men det här ser ju inte ut att vara ett gammalt. Men som sagt var, det är ett gammalt stationshus, det är det. Så på det sättet så är det ju korrekt. Men ja, vi gör vårt bästa. Vad ser det som vanligt? Kan vi hitta, där har vi Strövelstorp, Vejbystrand, Sköldeviken. Vi är i Ängelholm. Det står ju precis framför. Vi behövde inte gått någonting där, behöver vi inte gjort. Ängelholm är Skåne. Här har vi Ängelholm. Och det kan nog bara finnas ett stationshus i Ängelholm. Ängelholm, stationshus. Här är järnvägen i alla fall, Ängelholm. Här är Karlssons Marså. Ja, det finns ett. Det var inte långt ifrån där. Då ska vi se. Vi står precis framför entrén och det är en park bakom oss. Vi har ett lejon där. Nej, vi har stolar i parken. Japp. Vi står på Järnvägsgatan. Detta är inte Järnvägsgatan. Det är Industrigatan. Var står vi? Men nu vart det snurrigt här. Är det här Industrigatan eller Järnvägsgatan? Eller har de bytt grejer där? Att det där är gamla stationshuset. Och den är lite klurig. Vi kollar på vägskylten. Jag var tvungen att titta där. Järnvägsgatan går där. Sibirien ligger där, ja. Har inte hört talas om att det ligger i Skåne. Järnvägsgatan. Här har vi Industrigatan. Här har vi Järnvägsgatan. Men vänta här nu. Var har vi någon mer järnväg i Ängelholm? För nu vart det snurrigt här. Ängelholm busstation. Men om den är där, Sibirien ligger där borta. Ja, men då måste... Och det här är busstation, ja. Ja, det där måste ju vara busstationen. Eller det där busstationen. Vi går in och kollar. Så där såg busstationen ut förut. Definitivt att det där var busstationen förut. Och det här är busstationen nu. Då, vänta, det beror ju på vilket håll vi står åt. I så fall... Det här går inte ihop. Här. Då borde vi stå här. Men varför står det Järnvägsgatan där? Här är stationshuset. Och det går ihop med den in där. Jag tror vi är här. Eller på andra sidan där. Jag tror det. Det stämmer inte riktigt med kartan tycker jag. Men 5000, vi var 25 meter ifrån. Okej, vi var där. Fast det stod ju faktiskt inte Industrigatan. Ja. Vi tackar och bockar. Det var 5000 poäng i alla fall. Här har vi Sacre Blue. Nu har vi en gammal stationshus. Det här är inte nytt. Här stannar nog inga tåg längre. Det här är i Sverige, så behöver vi inte kolla på väderstrecket, för vi vet ju att vi är i Sverige. Här är bröder Magnussons maskin. Moränkross. Runemo grus. Det är nog Rune som säljer där. Edsbyn står det där. Runemo gård. Någonstans i Edsbyn. Edsbyn. Det ligger inte det. Runemo, det kan vara vid Edsbyn. Det kan det vara så extra trafik där. Det är bara det att jag är lite snurrig på var ligger Edsbyn. Jag känner igen det, men som ni vet, jag blir ju förvirrad och glömmer bort ibland var saker ligger. Jag har spelat Sverige så himla mycket, men ändå så kan jag glömma bort var saker ligger. Nefab. Det säger mig inte. Nefab. Vi går åt det här vägen hållet, för här hade vi ju vägnummer, hade vi inte det? Då kan vi ju... Nej, det var ingen vägnummer där. Jag tyckte jag såg en vägnummerskylt, för då kan vi hitta i större delen direkt i alla fall. Det här är inte Ängelholm i alla fall. Det är så mycket jag är säker på. För det vore väldigt konstigt om det kom ut. Det är Runemo är det. Det vet vi. Runemo. Där passerar vi Runemo bygdegård tror jag. Jag kommer ut på 70-väg. Kan vi se vad det står på den här skylten då? Det står Runemo, ja. Jag vill ha en Edsbyn. Det ligger uppåt, eller hur? Vänta, extrafik. Nej, jag får kolla lite här, får vi se. Här hittade jag något. Om jag bara hade gått åt andra hållet. Jag fick gå tillbaka. Jag letade jättelångt åt andra hållet, men det slipper ni se. Det klipper jag bort. Men om jag hade gått bara vänt från andra hållet, för vi stod där borta, gjorde vi. Och så gått här så ser jag Bollnäs. Dalarna. Bollnäs är i Dalarna. Där har vi Borlänge. Nu ska vi se. Ligger ju här någonstans. Kan vi se vägen här kanske? Där Edsbyn. Ja, vi tittar där. Titta. Här har vi Edsbyn.
Här har vi Edsbyn. Här har vi Edsbyn. Nu ska vi bara hitta Runemo. Vänta, vi ska ha 17 mil. Eller 17 kilometer, inte 17 mil. Vi har den där nordväst. Nordväst till Edsbyn. Och vi har då ligger ju det här nedanför. Där har vi Edsbyn. Om den ligger däråt. Norrväst. Norrväst. Då är vi på andra sidan. Där! Vi har ju Runemo direkt på kartan. Här har vi det. Var kan vi hitta Runemo stationshus? För nu är det så att det här är ett gammalt... Där har vi Betel, den där kyrkan. Jag tror att det är den här byggnaden. Men vi går tillbaka. Här ser det ut som ett stationshus. Det ser ut som en villa. Där har vi Betel. Det där är Betel. Vi har ju en hockeyrink. Runemo skola. Kan det där vara Runemo skola? Tänk om det där är skolan. Det måste det ju nästan vara. Vi går hit bort. Det där är i alla fall Betel. Ja, det är Betel. Vi är här, vi är här, vi är här. Och vad ser jag? Vägen delar sig ju inte här. Eller gör den det? Jo, det går upp en liten grusväg upp där. Ska det vara den lilla vägen där? Ja, då är det nog. Det är nog den där. Ja, jag tror nog. Och så har vi en liten väg i röka bakom oss där. Ja, precis. Men då skulle vi ju... Och där är busshållplatsen är ju där. På andra sidan, vad har vi den där? Ja, men då måste vi ju vara här för busshållplatsen där är där. Ja, då står vi en liten bit ifrån. Nej, men jag tror vi är här. Vi är här. Jag gissar. 5000 poäng. Vi hittade Runemo. Som ligger i Dalarna. Kom ihåg det. Då ska vi se. Vad har vi? Nytt stationshus. Och nu har vi gamla stationshus igen. Det gillar vi. Det ser ut att vara neråt i landet. Eller om jag bara tittar på viben här lite. Det ser ut att vara Skåne. Men det behöver det inte vara. Vad har vi där? Flade. Ja, Flade Månstorpsvägen. Det här verkar vara något väldigt lokalt. Men om ni inte visste det så förr så fanns det jättemånga järnvägsstationer i Sverige. Många av dem är nedlagda nu för tiden. Jag vet inte varför man har lagt ner dem, men det har väl att göra med effektivitet och så, om man inte ska stanna med för så många stationer och sånt. Men här har vi ett samhälle i alla fall. Och vi är i Fläde. Det var det stod där. Fläde lantmannaffär. Ja, det är en riktig lantaffär. Det är Fläde kyrkväg. Men var är vi? Fläde, låter det som Skåne eller är det Halland? Nej, Halland kan det inte vara. Det var en man med en bar överkropp. Vänta, nu hittar vi... Var det en busshållplats där? In i skogen. Flädeaffären. Ja, det är en busshållplats, men den är helt överväxt. Har de ingen? Det står en cykel där inne också. Det är inget underhåll på de här busshållplatserna. Där, golftjänst i Malmö. Ja, då är det väl nere i Skåne, fast bara för att någon är i... Jag tror vi får gå åt andra hållet. Bara för att en bil, är från Skåne, då ska man inte vara säker på det. De kan vara på semester, det är sommar, det är vackert väder, de kan vara ute och åka. Visserligen så såg ju husen ut där som att de var skånska. Det kan jag faktiskt hålla med om. Gästparkering på Fläde. Fläde mat och vingård, det är vinproduktion, och då kan vi ju säga direkt att vi inte är i Norrland. Det är vi inte, och det ser vi på den här. Här har vi större väg. Det ser ut som det i alla fall, för här borta har vi en bensinstation. Mitt ute, och vi har en motorväg, ja. Eller någon större väg i alla fall. Så hit går vi. Vad har vi? Bjärred, japp. Det låter ju som Skåne nu. Vi har Malmö, E6, Lund rakt fram. Lund sjukhus, ja. Då är vi i Skåne. Men Fläde lät inte. Det lät inte skånskt. Jag vet inte varför. Det låter inte skånskt. Här har vi Lund. Lund har ett sjukhus. Det var KFC i Lund. Det var inte Lund sjukhus. Då har vi E6 där. Där är E22 ju. Varför säger jag det för? Precis, E20 mot Stockholm. Samåkning i Lomma kommun. Är vi i Lomma? Då är vi ju inte alls i Lund. Då är vi ju i Lomma. Lite klurigare den här. Vi går ut hit. Men det kunde vi inte. Det kan vi visst. Jag vill gå ut dit. Då kan jag gå ut dit. Jag ger mig inte. Jag vill se vad det står på den här skylten. Jag vet att det är en större väg här. Där har vi E4, E6, E20. Och Lund sjukhus mot där. Ja, men Lund sjukhus där. Men då måste vi ju vara vid Lund. Vi har
Lund sjukhus nordöst. Är vi här någonstans? Är vi här någonstans? Fläde. Jag får leta lite här och så får vi se. Nu! Titta. Här har vi hittat någonting. Det tog ett tag, men här har vi Circle K i Flädinge. Och det är definitivt vägen här borta. Jag stannade till här och gick. Och här är vi Fjälleby. Där är vi där. Ja, det är ju här. Vi tar den och tar en liten checkpoint där bara för jag kan bli förvirrad. Då är vi i Fläde. Vi gick ju hit ut. Nej, det gjorde vi inte alls. Vi gick åt andra hållet. Men vi är i Fläde där och vi var i Fläde mataffären. Lanthandeln där precis. Var är Fläde? Här är järnvägen. Här är järnvägen. Då ska vi se. Där är det säkert den där cykel... Nej, vänta. Vi kan vara här. Jag vill på att göra bort oss. Här. Titta. Här är Fläde mat. Möjväg och vi gick ut där. Vi kom härifrån. Och vi står framför den. Då måste det vara det här huset för det enda huset som finns här. Så här är vi. 5000. Vi hittar Fläde. Alltså i Skåne utanför Lund. Nästa. Plats 4. Jo, här är det stationshus där de har gått över till kanal digital. Och kollar på tv via parabol. Det är inga nya bilder här och vi har 90-väg här. Ni ser. Det fanns stationshus på de mest små orterna i Sverige. Lite tråkigt tycker jag att det är att det har försvunnit. Vi har Yxenhult. Vi har gul. Yxenhult. Gul. Är det Kalmar? Kalmar länstrafik. Kan det vara det? Biltransport. Bil. Och släpvagnsuthyrning. Nej, det är inte bil och släpvagnsuthyrning. Det är bara släpvagnsuthyrning. Här hade vi skylt ju. Att vi gick förbi det. Örkeljunga Markaryd. Vi är i Småland. 22 Örkeljunga. Fast det ligger ju mera... ska vi se, Markar. Ursäkta. Här har vi Tingsryd, Moheda. Då är det ju i Kalmar län. Nej, vänta. Markaryd ligger ju... Där har vi Skillingaryd. Där. Här har vi Markaryd. Det ligger precis vid gränsen mot Skåne här. För där har vi Skånes Fagerhult. E4 går där. Jag har åkt förbi här. Men vi har Markaryd 10. Åt det hållet. Nordöst. Det stämmer ju. Och Örkeljunga nordöst. Då har vi... där. Har vi Örkeljunga. Ja, precis. Nordöst. Jag tittar ju fel väderstreck. Det är ju nordöst. Det är ju nordöst. Så vi har Örkeljunga där. Och, men vad hette det här lilla stället då? Var det Snärshult? Är det Snärshult vi var i? Nu är jag förvirrad. Var är jag? Vi tar en checkpoint där och så går vi tillbaka. Här har vi stationshuset. Ja, det var ju precis här, ja. Men då är det inte Snärshult som det här stället heter. För det var ju 7 in där. Eller 8 in där. Vad heter den här byhålan då? Och den ingen namn. Är den så liten så hade det inte syns på kartan. Det finns ingen bynamn där. Eller är det här Snärshult station ändå? Den här är lite klurig. Vi har... Kan vi hitta Snärshult? Men då borde vi kunna hitta... där vi ska... Vänta, hur långt var det till Örkeljunga? Det är 2 mil till Örkeljunga i sydväst. Ner där. Då borde vi vara här. Vi är ju inte på motorvägen. Det är vi inte. Kan vi vara med den här vägen? Skånes Värsö. Där. Rommetorp. Hedingshult. Trullsabygget. Yxenhult. Låter det bekant? Fast vi vänta, Yxenhult. Snärshult. Titta. 8 kilometer. Jag är väldigt dålig på avstånd, men det kan nog vara 8 kilometer. Då är vi Yxenhult. Såg vi inte någon med Yxenhult? Går det järnväg här i Yxenhult? Nu kan det ju vara så att järnvägen är borta. Och det gillar vi inte. Men på en del ställen så har de tagit bort järnvägen också. Och det verkar de ha gjort här. Men det här är uppenbart ett stationshus. Det kan jag hålla med. Det kan jag hålla med om. Och ja, det kan nog stämma där. Det kan nog, och titta. Här har de en här. På den här. Där gick det nog järnväg förut. Precis. Kan vi gå in där? Kan vi gå in där? Nej. Ja. Det där är nog...
Vi måste vara där. Vi måste vara där vi är. Vi är i korset här. Här har vi hyrbil. De hade ju inte hyrbil längre, de hade ju bara släp. Där är korset till Snorhult. Där har vi ett hus. Den där byggnaden ligger där, vi har busshållplats. Vi är 1, 2, 3 hus där, vänta, 1, 2. Och så har vi ett hus där. Ja, vi måste ju vara här. Nej, här. Här måste vi vara, för vi har den huset bakom där. Precis, vi har gården in där. Den riktigt länge där. Ja, men det har vi ju där, precis. Men då skulle vi vara här i så fall. Eller hur? Ja, det ska vi vara. Vi prickar in rätt här. Nej, vi står på kanten på huset. Vi står på kanten på huset. Där. Vi gissar 5000. 19 meter ifrån, men vi var där. Japp, sista platsen på gamla stationshus i Sverige. Och vi är i en stor stad här nu, och det finns ju gamla stationshus i större städer också. Vi är i Limhamn. Har Limhamn en gammal station? Det här ser ju inte ut som en gammal station. Det här ser ut som ett nybyggt område. Men det kan ju vara så att det har legat en station här. Jag ser ingen stationshus. Hur ska man lista ut det här? Eller jag vet ju att vi är i Limhamn. Det vet jag ju. Här har det nog gått en järnväg förresten. Här kan det nog ha gått en järnväg. Kolla. På gruset där att det har gått den där. Osäkert dock. Är det, men jag vet var Limhamn ligger. Det ligger utanför Malmö. Här är Bunkeflostrand. Där var det inte. Här är Limhamn. Har vi någon järnväg i Limhamn? Nu blir det ju svårt. Om det här inte är... Det här är ju före detta järnväg. Här har vi järnväg i Kulladal. Här har vi Limhamn. Då kan det ju faktiskt ha funnits en station här. Vad heter vägen? Vi får väga oss. Vad vi göra? Finns det en gatkorsning här? Det gör det. Det här var... vad stod det? Masthugget. Det var inte Göteborg eller? Magasinsgatan. Packhusgatan. Magasinsgatan. Packhusgatan. Vi får gå in på Limhamn här. Packhusgatan. Här var Geijersvägen. Vilket är väl inte inne i centrum. Kan den ha legat... Nej, nu vart tog vi vägen nu? Nu vet jag. Nu får vi gå tillbaka här. Vi är här. Där vi är. Där har vi några hamnområden. Vi går där och kollar. Där har vi Sjöstaden parkering. Ska vi vara så att vi är nära vattnet då? Glasblåsargatan ligger där. Sats. Där har vi där tar de sats. Eon, då måste det vara industriområde. Beijer, byggkliniken. Jaha, vi kommer inte längre här. Okej. Det var, vad kommer vi om vi gick åt andra sidan också? Jag kan tänka mig att havet ligger där, för då borde vi vara nere i vattnet. Packhusgatan, Limhamnsvägen, det borde vi kunna hitta. Här har vi Limhamnsvägen. Titta, den går rakt genom Limhamn. Den har jag faktiskt åkt på. Limhamnsvägen 113. 117. Vi går ut på Limhamnsvägen här. In i bussen. In i bussen. Gångbana avstängd vart det där då. Och vi har Limhamnsvägen 117-113. Hur ska vi kunna hitta? Vad tog Limhamnsvägen? Nu vart det så här vart snurrigt. Här har vi ju inte Limhamnsvägen. Det här är ju Kalkbrosvägen. Men här går Limhamnsvägen. Och här har vi Järnvägsgatan. Det är väldigt kul att det finns en järnvägsgata i Limhamn, men det finns ingen järnväg precis bredvid. Det skulle ju dock kunna säga oss någonting. Men vi skulle ju ha Packhusgatan. Så vi får helt enkelt... Vänta, 113-117. Det borde vi kunna hitta om vi går ner på... Ja, då är vi inte där. Då är vi längre norrut här. Eftersom där vi Köphansgården. Vi såg ju också att det var lite industriområde sagt det. Där har vi Grönvägen 44 har vi där, så vi går åt rätt håll i alla fall. Det verkar väldigt långt den här vägen. Rostelinvägen. Rosinsvägen står det. Sergelgatan. Sergelsväg. Den går bara hit. Limhamnsvägen. Okej. Är det surf? Nu blir det snurrigt. Vänta, här är Limhamnsvägen 12. Då gick vi helt fel håll. Eller? 22. Är vi verkligen i Limhamn? Det där är 9. Arkitektur. Fridhemsvägen. Grönvång. Eller går den lite snett?
Är det det som är grejen? Köpenhamn? Eller är det bara vi som är snurriga? Nordmangatan? Belleshögsvägen? Ja, tackar. Jag försöker hitta Packhusgatan. Är det där den vägen? Nej, det var en studio där. Men det var Sats vi skulle ha i så fall. Idrottsgatan. Ja, där är Järnvägsgatan igen. Kalkbrottsgatan. Nej, det fortsätter ju här Limhamnsvägen. Varför såg vi inte det? Men sen går det ju över... Nu vart det snurrigt här. För den där vägen finns inte, tänkte jag säga. Men det borde ju finnas. Vi får gå här på Limhamnsvägen och titta, för vi behöver... De kan ha byggt om vägar och stängt av vägar. Det är det värsta när de bygger de här. Över Limhamnsvägen 110. Ja. Ekonomigatan 100 meter. Men vi hade ju Ekonomigatan här. Vi hade ju Ekonomigatan. Här har vi Packhusgatan. Nu hittar vi ju. Varför hittade vi inte det alldeles nyss? Det är ju helt... Det är verkligen helt barockt. Vi står vid gatan. Vi hittar inte det, men 2 sekunder senare hittar vi Packhusgatan. Titta, där har vi Packhusgatan. Okej, den var inte åt det hållet. Jag tror den låg på andra sidan vägen. Jag tror det var helt där. Det låg västerut. Här har vi DHL. DHL gillar jag inte just nu, för det är... Jag väntar på ett paket som inte... Ja, det ska vi inte prata om nu. Där har vi Glasvasavägen. Men då får vi gå tillbaka. Nu vet vi att vi är på Packhusgatan. Och det gick vi ner där åt det hållet där, åt andra hållet där. Precis, vad heter den här vägen? Jag kommer inte ihåg vad den här vägen heter. Magasinsgatan, arbetsplats. Japp. Då är vi ganska långt upp. Där har vi lilla tabberaset. Det här stämmer ju inte, tycker inte jag heller. Där har vi Packhusgatan, går in där också. Ja, men vi ska se här. Vi har Packhusgatan, Magasinsgatan. Nu ska vi se. Ligger Magasinsgatan åt andra hållet då, för jag bara läser helt fel. Där har vi ju Ion. Eller har de förlängt vägen? Är det? Där har vi satt. Där tog vägen slut. Vad är det som snurrar till här? Här är vi. Vid det huset. Limhamn butik. Och vi gick ner här. Då kom vi ut på Limhamnsvägen. Okej. Då är vi ju bara in på Packhusgatan. En millimeter. Jag tyckte vi var längre. Eller var det bara för att jag blandade ihop det att vi gick längre ner? Så kan det bli ibland. För då är vi ju bara här. Och på Packhusgatan. Där har vi Waynes. Och nu har vi upp här. Här har vi faktiskt en gata som går in. Innan den butiken där. Det gör den faktiskt. Det går faktiskt in en väg där. Och den går bara dit, ja. Japp. Vi är här där vi är. Vi går tillbaka dit. Här har vi, är det där stationshuset eller inte? Det vet jag inte. När de tagit bort järnvägen så är det lite svårt att veta. Men vi är här. Här är vi. Det är så här 5007 meter ifrån. Och vad får vi då? Vi får ju 25 000 såklart. Eller klart, det kanske inte är. Men kände ni igen några av de här platserna och de här stationshusen? Skriv gärna en liten kommentar. Det skulle vara väldigt intressant att veta om någon känner igen de här stationshusen. Och speciellt låg det stationshus på den här platsen i Limhamn. Jag antar det eftersom vi var där. Men skriv en kommentar. Men i alla fall, glöm inte att trycka på gilla-knappen samt prenumerera för att fortsätta följa mina GeoGuessr-äventyr. Under tiden så kan ni ta och kolla på videon ni ser på skärmen. Hej då!